Då var det dags för match igen här. Röda mot AIK. Och Bojes guld som vanligt. Inga smycken, inga svordomar. Det är domar som dömer. Lycka till med tjejer. Nu kommer vi hoppa över bollen här och så kommer vi 1-0. Titta nu. Den är för gammal den var jag. Släpper den! Nej, kolla nu, kolla nu. Offside. Varför spelar du inte bort? Det hade vi ju ett mål annars. Nej, det hade aldrig gått. Det är genomskådat. Titta på bollen, Egervall! Titta på bollen, Geta! Vart är bollen? Jättebra löpning, Greta! Bra Linnea! Bra kommand!
Bra, du kan backa lite mer. Du hinner jobba mot, det är lättare att jobba mot bollen. Ja, vi sätter in den. Ställ upp! JP, närmare målvakt! Ett steg till, Linnea, följ med! Följ med Linnea, linje med, hädda linje! Greta, stå i linje! Ställ upp! Bryt med kroppen, Melissa! No!
noga i passningarna nu tjejer, det är jättebra. Lite mer noga i passningar. Inåt Elin, inåt! Bortre! Vänd! Julia, kom!
Tack så mycket. Några sekunder. Några sekunder kvar.